Pulsat Råsunda och en fantastisk stämning inramade klassiken AIK-Djurgården. Och det tog bara 2 minuter för en av de stora profilerna att presentera sig. Kim Källström. Vad sägs om inlägget till Johan Elman? Rasande tempo i inledningen, bara drygt minuten senare var det AIK som skapade sin första farlighet, Daniel Schoff. Andreas Isaksson bra med på noterna. Djurgården börjar nu en period med stora svensk fotboll. Babi Stefanidis serverar Elmander en ny möjlighet att göra mål, men Elmander är både tveksam och långsam. Och strax senare, Stefanidis på nytt, regissör, teknisk, konstruktiv. Andreas Johansson avslutar. Och Johansson skulle få en ny chans strax senare efter rena mönsteranfallet. Boboa, Mikael Dorsin, Elmander, och så är det bara pricken över iet som saknas så långt. Kim Källströms djupas fångas upp av Elmander. Och Andreas Johansson börjar skjuta in sig riktigt ordentligt. Förstklassig räddning av AIKs duktig målvakt Håkan Svensson. 23 minuter och det luktar mål. AIK-backen Daniel Tjernström tveksam och Stefanidis tar fräckt bollen. För fräckt, tycker domaren Martin Ingvarsson, och blåser frispark istället för mål. På reprisen ser vi att det är en rejäl törn som Tjernström råkar ut för. Det ser illa ut med ett finger. Men efter omplåstring är AIK-aren snart med i spelet igen. Slutsekunder av första halvlek. Kim Källström, ny mästerlig passning med sin magiska vänsterfot. Samuel Boboa vänder ut och in på sin motståndare. Och uppdyker Johan Elmander. Och den här gången missar han inte. Rättvist tar Djurgården ledningen efter ännu ett av sina många konstruktiva anfall under första halvlek. Fortsatt tufft och tätt i andra halvlek. AIK-backen Per Nilsson varnad efter tacklingen på Andreas Johansson. Och frisparken slår Johan Arnäng när alla tror att Källström ska göra det. Och så när resulterar den manövern. 69:e minuten, Djurgården hör efter fortsatt press. Bollen till, just det, planens största aktör Kim Källström. Källströms sjunde mål. Det leder han skytteligan på som mittfältare. Fantastiskt. AIK har satt in Taleb Eniyad för att få tryck framåt. Men det är Djurgården som håller i taktpin. Andreas Johansson driver bollen framåt. Frispelar Johan Elmander. Och 3-0 till Djurgården. Orkar AIK resa sig? Ja, något. Hoppet tänds i 79 minuten. Reducering på distinkt skott av Mats Rubert. Och det blir ännu ett AIK-mål. Mats Rubert, fint dribblingsnummer. Stefan Isisaki är den som hittar rätt. 2-3 med 6 minuter kvar. AIK har rest sig. Och otroligt nog lyckas AIK också kvittera. I 91 minuten Samuel Ajorinde, inhoppare, på inlägg av Daniel Tjernström. Ett osannolikt slut på ett fantastiskt Stockholmsderby. 3-3.